Välkomna till Lördag med Larsson. I gästsoffan och på cirkusscenen får vi ikväll möta dragspelaren Walter Eriksson med sin son Walter Junior, Hasse Tellemar, Gösta och My Engström, Hans Harnett, musikanterna Kjell Wigren och Sture Åkerberg, husbandsmusikerna Lasse Jonsson, Douglas Lettlund, Kjell Johansson, Johan Alenius samt Anders Elias och Lars Ro. Programvärdar Bosse och Susanna Larsson. Och nu plats på scenen för Walter Eriksson och Hasse Tellemar. Thank you.